Hej allesammans, det är måndag igen och måndagar betyder ju Konradag och recenserar. Välkomna hit ska ni vara till den här videokanalen som jag har där jag recenserar sällskapsspel. En gång i veckan så tar jag fram ett nytt sällskapsspel, lyfter fram vad jag tycker är bra med det, visar på hur det fungerar, berättar lite regler och så ser jag vem jag kan rekommendera det till och jag tycker det funkar och så vidare. Idag har det blivit dags för ett spel som ligger rätt i tiden, precis som jag sa när jag recenserade StarCraft The Board Game för en tid sedan. StarCraft The Board Game som ju för övrigt är det klipp som har fortfarande mest visningar, helt fantastiska, över 2000 visningar just nu bara på grund av att det är StarCraft, vilket jag tycker är väldigt komiskt. Den här gången kommer det kanske inte bli riktigt lika så, men det är fortfarande ett spel som ligger rätt i tiden. Jag har väldigt länge varit nyfiken på det här, och då menar jag inte bara spelet i sig, utan hela universumet för den delen. Det är ju nämligen så att det finns ju en viss TV-serie och en bokserie som har blivit väldigt, väldigt populär på senaste just genom TV-serien, och namnet som ligger bakom allt det här är George R.R. Martin, som då har skrivit vad som heter A Game of Thrones. A Game of Thrones som sagt har ju blivit jättepopulär på senaste på grund av den här TV-serien som har gått nu, som första säsongen har visats av och en andra säsong är på väg. Jag har själv just börjat se den här serien och den är helt fantastisk. Av den anledningen så vill jag också som sagt vara lite rätt i tiden och få prata om det här sällskapsspelet som har funnits sedan länge. Det finns dels ett kortspel som jag håller i min hand just nu då, A Game of Thrones The Card Game, ett Living Card Game från Fantasy Flight Games som de kallar det för, och för er som inte har sett Call of Cthulhu-recensionen av det kortspelet som jag hade för en liten tid sedan, så ett Living Card Game handlar inte så mycket om kortsamlandet som ju andra kortspel brukar göra. Därav att de kallas för collectible card games eller rent utav trading card games. Det brukar vara mer av en samlarmekanik där. Men det som är grejen med living card games, det är mera spelupplevelsen. Du ska kunna köpa en box på det här viset och inte behöva spendera en endast krona mer om man inte vill det på att få liksom den fulla spelupplevelsen. Utan det räcker att man springer och köper en grundbox så kan man spela. Och i det här fallet så är det 2 till 4 spelare som kan delta bara med hjälp av den här boxen. För här ingår alla de korten som man behöver. Som jag sa, det finns dels då ett kortspel som jag håller i min hand, det finns även ett sällskapsspel, alltså ett brädspel som är mycket, mycket äldre. Tyvärr är det väldigt svårt att få tag på både kortspelet och brädspelet just nu för att de är inte i nytryck ännu. Men jag vet att de är på väg åtminstone, och jag tänkte åtminstone att i väntan då på att de här spelen ska komma ut så vill jag fortfarande, medan det här fortfarande är ett så pass hett ämne, få berätta lite grann om vad som gör A Game of Thrones så speciellt, och i det här fallet då The Card Game. Vi tittar på det nu. I A Game of Thrones The Card Game ska man försöka bygga upp ett så mäktigt hus som möjligt. Och när jag säger hus så menar jag förstås inte en byggnad, utan istället en ätt eller ett släkte, av vilka man har 6 olika att välja mellan. Detta görs genom att spelarna om vartannat utmanar varandra släkten med såväl komplotter som strider och politisk makt. Utmaningarna sker då i form av medlandet mellan karaktärer som man spelar ut i sin kortform framför sig, och som i alla kortspel av den här sorten naturligtvis kommer med olika förmågor, styrkor och användningsområden. Varje spelrunda är indelad i 7 faser där spelarna drar kort, spelar ut kort, utmanar varandra och till följd av såväl utmaningarna som deras ställningar till varandra kammar hem dessa maktmarkörer, varpå den som är först med att lyckas samla på sig 15 stycken sådana här vinner spelet. Är man fler än bara 2 spelare som deltar tillkommer dessutom några specialregler för de olika titlarna som man kan tillsätta sig själv. Som till exempel att ha juristexamen, vara kungens högra hand eller rent utav riksföreståndare över kronan. Dessa är 6 till antalet, och beroende på vilken man väljer så kan man antingen tillfälligt alliera sig med någon motspelare, eller så gynnar det en extra mycket att utmana en viss spelare. Så A Game of Thrones, The Card Game, är alltså en maktkamp mellan 6 olika stora släkten som får upp till 4 spelare som genom att i synnerhet placera ut karaktärer på spelbordet utmanar varandra i 3 olika kategorier för att försöka komma upp i 15 maktmarkörer. Vill ni nu veta mer exakt hur dessa utmaningar går till och även få höra mer om spelets 7 faser och vilka de är, då ska ni fortsätta titta och lyssna. Men annars kan den som vill även hoppa vidare framåt till min slutplädering.
Först och främst så ställer man i ordning alla kort på följande vis. Spelarna tar sin respektive kortlek som tillhör det släkte eller det hus man vill spela som. Och varje sådant hus eller släkte kommer förstås med sina helt unika kort. Där vissa av karaktärerna dessutom har någon slags egenskap som i sig är unik för just det huset. Den här kortleken placeras då nära spelaren som får börja med att ta upp 7 stycken kort på sin hand och välja ut så många av de här korten att det totala guldvärdet vilket står tryckt här uppe i hörnet på korten, det totala guldvärdet får uppnå 5 sammanlagt. Och så placerar man då ut korten framför sig på det här viset för att försöka uppnå den siffran eller åtminstone inte överstiga den. En andra kortlek av betydligt mindre storlek får man också tilldelat sig innehållandes intrigkort. Och den här den ska placeras lättillgänglig. Intrigkorten är faktiskt den riktigt stora kärnan som utgör kortspelet A Game of Thrones. Då den bestämmer väldigt mycket av en sätt att spela under den kommande spelrundan. Jag ska också säga att när man nu väl har lagt ut de kort som man vill börja med för de 5 guldmynt som man liksom låtsas ha, så ska man även fylla tillbaka sin korthand med upp till 7 stycken kort. Så i det här fallet där jag tog 4 kort så fyller jag på med 4 nya. De här intrigkorten, de gör som sagt väldigt mycket för spel. De bestämmer liksom en sätt att spela under den kommande spelrundan. Och spelrundor, det kommer bli väldigt många av. För man försöker då som sagt att komma upp i sammanlagt 15 sådana här maktpoäng. Och på en spelrunda så går alla spelare igenom 7 stycken faser, en efter en, vilket börjar med första spelaren. Och den första fasen, den bestämmer just det här, alltså vem som får börja. Och detta sker genom att alla spelare i största sämlighet kommer att välja ut ett av sina sådana här intrigkort och därefter samtidigt avsörja vilket intrigkort det är som man har valt. Och bortsett då från att ha en specialeffekt på sig samt ett namn som namnger liksom själva kortet, så står det också 3 stycken huvudsakliga värden tryckta på det här kortet. Vi har ett guldvärde, ett initiativvärde och ett anspråksvärde. Det här initiativvärdet i mitten, det talar om vilken spelare som får den stora fördelen att välja vem av alla deltagande parter som är först ut i de nästkommande faserna. Och turordningen kommer därefter att fortsätta i medsols riktning utefter den här spelaren. Är man endast 2 spelare som i fallet med just den här uppställningen som vi ser här, så får då den spelaren som har initiativet helt enkelt välja om man vill gå först ut eller sist ut. Och när nu det här har blivit bestämt, vem som är första spelare, då är det dags för fas nummer 2, där alla spelare helt enkelt tar 2 stycken nya kort från sin respektive kortlek och lägger till sin hand. Och därefter går man vidare raskt till fas nummer 3, då man i tur och ordning får fylla på sin spelplan med nya spelkort. Här kommer guldvärdet in som står tryckt på ens intrigkort, plus eventuella bonusmynt som kan tillkomma från tidigare utspelade kort, som till exempel fallet det här med Lord Eddard's Chamber som ger +1 i guldvärde till den spelaren. Så här får man alltså fylla på sin skattkammare med så många guldmynt som man har rätt till. I den här spelarens fall 1, 2, 3, 4 stycken guldmynt som man tar åt sig av. Och därefter får man då spendera de här guldmynten till att spela ut de här olika korttyperna som det här spelet innehåller. Från karaktärer som rekryteras till byggnader som reser sig och utrustning som man tilldelar sina redan utspelade karaktärer. Ska även lite snabbt ge de 5 guldmynt till spelare nummer 2 som han har rätt till. Eftersom då dennas intrigkort har ett guldvärde av 4 på sig. Och ytterligare en bonus tilldelas från det här landskapskortet som ligger där. Och att då spela ut de nya karaktärerna från hans hand är inte svårare än att man återigen, precis som i början av det här spelet vid inledningen när man ställer i ordning alltihopa, tittar på vad man har för guldvärde på sina kort. Och sedan vill man då spela ut något kort så lägger man det framför sig och betalar så mycket guld till banken som man skulle behöva betala för det kortet. Med nya kort utspelare så är det dags för spelarna att utmana varandra genom fas 4. Och det finns som sagt 3 stycken kategorier som man kan utmana varandra i. Det finns komplotter, det finns strider och politisk makt. Alla har varsin symbol och färg som man finner tryckt på de här olika karaktärskorten. Vilket då talar om i vilken maktkamp som de korten har möjlighet
att delta i, eller som de är tillåtna att delta i. På de här karaktärskorten som vi har just för denna spelare kan vi till exempel se här då på Caitlyn Stark, som har symbolen för komplotter och även symbolen för politisk makt, medan Hodor däremot har symbolen för strid och politisk makt. Det står också en siffra tryckt ovanför de här symbolerna i den här skölden, och den här siffran talar helt enkelt om kortets värde i en utmaning. För varje spelare har chansen att inleda en utmaning per i sådana här kategorier. Oavsett hur många som spelar så har man alltså bara en enda chans att utmana någon i såväl komplotter som strid och politisk makt. Utmaningarna, de är inte svårare än så att man högt och tydligt förklarar i vilken kategori som man vill utmana den här spelare, vem den här spelaren är och med vilket eller vilka kort som man vill använda sig av för det här. För man behöver alltså liksom sända iväg åtminstone en av sina karaktärer för att försöka fullfölja den här utmaningen. Och dessa karaktärer, eller den karaktären, måste då alltså ha den symbolen som motsvarar, representerar den utmaningen som man försöker att inleda. Därefter får den utsatta motparten försöka besvara utmaningen på precis samma sätt, genom att då sända ut en eller flera karaktärer som besitter rätt symbol. Så i det här fallet, om vi skulle ha sagt då att jag ville utmana min motspelare i komplotter, så hade jag sänt ut Caitlyn Stark som har den symbolen, medan då motspelaren försvarar sig med den här Wrath the Sweetling som också har följande symbol tryckt på sig. Därefter är det inte svårare än att man helt enkelt mäter det värde som står tryckt på spelarnas kort i de här sköldarna som jag pratade om tidigare. Och så är det naturligtvis, om vi får lite bättre fokus på det här, och så är det naturligtvis den spelare som har det högsta totalvärdet i alla sina kort som vinner den här utmaningen. Skulle summan vara lika mellan de två parterna så vinner ändå den spelare som inledde utmaningen, för han eller hon har övertaget. Och varje utmaning som man vinner ger förstås någon form av belöning för den aktiva spelaren som faktiskt inledde utmaningen. I fallet med komplotter så är det här att motspelaren tvingas slumpmässigt plocka bort kort som han eller hon sitter med på handen. I en stridsutmaning däremot så måste man istället uppoffra de karaktärer man har på spelplanen. Och vinner man i politisk makt, då får man rent av stjäla sådana här maktmarkörer från den förlorade parten. Hur pass många kort eller maktmarkörer som en spelare blir av med, det avgörs av det anspråksvärde som finns på den aktive spelarens kort, alltså värdet som är längst ut till höger på intrigkortet. Skulle det någon gång vara så att en spelare inte kan eller vill försöka besvara en utmaning, då kommer det här att gynna spelaren som inledde utmaningen och som då får ta en maktmarkör bara för det. Karaktärer som nu sedan har varit inblandade i en utmaning, vare sig de befann sig på den sida som inledde utmaningen eller försökte besvara och försvara utmaningen, hamnar då i en knäböjd situation eller position på det här viset, att man vrider ett kort 90 grader för att bevisa eller visa på hur karaktärerna återhämtar sig och således inte får användas fler gånger under just den här spelrundan. Med alla utmaningar väl avklarade så kommer den femte fasen som visar på vilken spelare som för tillfället har dominans. Här räknar man ihop det antalet guldmynt som eventuellt ligger kvar ospenderade från fas 3 samt det totala styrkevärdet på de karaktärer som fortfarande står upp, alltså inte har roterats. Den spelare som vinner dominans, som har det högsta värdet när man räknar ihop styrkevärdet på karaktärer tillsammans med guldmynt, kommer att få en maktmarkör för detta. Kan ingen vinnare krönas, då får heller ingen spelare någon markör. I fas nummer 6 och 7 är det dags att avsluta den här spelrundan genom att man först och främst ställer upp alla de karaktärer som är knäböjda, och därefter betalar man skatt genom att helt enkelt återlämna då alla de mynt som är ospenderade tillbaka till banken. Därefter är det då alltså dags för en ny spelrunda där alla spelare simultant börjar med att välja ut ett nytt intrigkort som då placeras
ovanpå ens tidigare intrigkort och som alltså bestämmer såväl vem som ska börja den nya spelrundan som hur mycket guld man drar in i rekryteringsprocessen under fas 3 samt även hur stor belöningen blir när man vinner en utmaning i fas 4. Detta går då runt tills dess att någon uppnår 15 sådana här maktmarkörer och så därmed blir vinnare av spelet A Game of Thrones The Card Game. A Game of Thrones The Card Game alltså, så ser det ut. Och innan jag kommer igång med den här slutpläderingen så ska jag börja med att gå tillbaka till det jag sa i början av genomgången om hur det finns vissa specialregler om man är fler än två spelare. För nu har du ju som sagt ställt upp alltihopa för just två spelare bara. Man kan ju vara tre eller fyra, det blir lite andra regler då och därav lite grann anledningen till varför jag bara ställde upp för två spelare för att som krympa ner det här regelberättandet. Men jag tänkte ta lite av det nu i slutplaneringen. För det är nämligen så att när man är tre eller fyra spelare så har man det här lilla spelbrädet till hjälp av som man då placerar emellan sig och så sitter man då en person per sida om det här spelbrädet. Och spelbrädet, det är, dels så har man det för att samla sina mynt och de här maktmarkörerna på, men framför allt så har man ett par pjäser stående på de här gråa rutorna. Spelpjäser som talar om vilket titelkort man har tagit. För när alla spelare har bestämt ett intrigkort och spelat ut det, då kommer man i tur och ordning, ut efter vem som har högst initiativ på det här intrigkortet, så kommer man i tur och ordning få välja ett titelkort. Och med en titel så kommer också en fördel, som till exempel att man kanske får extra mycket guld under just den här spelrundan, eller man kanske får en bonus i någon av de här kategorierna som man kan utmana varandra i. Och det här, det är alltså en titel som man då byter för varje spelrunda, så man har den bara under en spelrunda och så sedan kanske man väljer någon annan titel nästa gång istället. Och då har man det här lilla spelbrädet då som dels förklarar väldigt snabbt och enkelt då vad man får för typ av bonus av att ta beroende på vilken titel man har. För att de här symbolerna som ni ser här, de representerar då de olika titlarna som man kan välja mellan. Och det här spelbrädet berättar också väldigt fint med de här små pilarna och färgade mönstren som finns här. Så berättar det också lite grann om de tvingade allianserna som kan uppstå beroende på vad man väljer för titelkort och vad någon annan väljer för titelkort. För en del av de här, de liksom samarbetar med varandra medan andra tvärt emot, att de går emot varandra så att säga. Att attackera någon av ett titelkort som tillhör det liksom the opposite, jag tappar det svenska ordet, men det som tillhör raka motsatsen till det titelkort man har valt, då får man en liten bonus om man attackerar den spelaren och vinner en utmaning. Medan då andra av de här, som sagt, man allierar sig, man kan också alliera sig mellan titelkorten beroende på vem som drar vilket titelkort, så får man inte utmana den spelaren utan man sitter säkert, eller man kan inte bli utmanad av den spelaren. Så det är en liten kul grej just när man är tre eller fyra spelare. Det har varit lite krångligt det där, kände jag, förklara, men det är hemskt, hemskt enkelt i alla fall egentligen. Vad ni egentligen bara behöver veta är just det här med att man drar några extra titelkort och man får lite bonusar, fördelar för att man har tagit ett titelkort. Och så kan det även uppstå då allianser från de här titelkorten dessutom. Så det är vad som händer när man är 3-4 spelare. Och det är det också som det här spelet gör sig bäst med 3-4 spelare. Det är lite segt på bara två personer. Mest på grund av att det är inte så mycket intrigande som pågår liksom. Det är inte så mycket intriger som händer. Det är du och det är din motståndare och det är inte så mycket mer där. Utan man bara håller på och plockar kraftpoäng eller maktpoäng från varandra sinsemellan och spelar ut alla korten, spelas ut mellan en. Alltså det här spelet gör sig verkligen, verkligen bäst på minst tre personer, helst fyra. Ju fler man är, desto roligare blir det. Mycket på grund av just det här spelbrädet som gör att just de här allianserna som kan framtvingas, att beroende på vad för slags titelkort någon väljer så kan man välja då ett titelkort som gör att den personen blir allierad med en, får inte attackera en. Att man tvingar fram de här allianserna som sagt för att känna sig lite mer säker. Eller om man kan göra det tvärtom också naturligtvis, att man väljer ett titelkort baserat på vad någon annan har gjort för att man ska få då en liten bonus när man attackerar den spelaren. För man kanske planerar att utmana honom eller henne under just den här spelrundan. Så att det är en bra krydda det här just när man spelar 3-4 spelare. Det
det sätter igång liksom intrigerna lite mer. Och det är ju ett konfliktspel det här, det är det ju verkligen. Och det är ett kul konfliktspel också. A Game of Thrones, The Card Game, är inte alls verkligen lika snabbspelat, eller spelar sig verkligen inte alls överhuvudtaget som Call of Cthulhu, The Living Card Game, gör. Som sagt, som jag recenserade för en liten tid sedan. Det här är mycket mer långutdraget, det är mycket mer att hålla reda på, det är kort som interagerar med varandra och det är mycket regler och specialgrejer. Det är ett krångligare spel kanske man kan säga. Det är ett mer avancerat spel, jag ska inte kalla det för krångligt, men mer avancerat spel, det är mer att hålla reda på, det tar lite längre tid att spela. Men så är det ju också gjort för 3-4 spelare. Jag menar, ju fler man är, så länge tid tar det ju naturligtvis. För att det blir ju mer att hålla reda på. Man ska hålla reda på sina egna kort, man ska hålla reda på sina motståndares kort och vad de planerar för någonting, och försöka luska ut vad som gynnar en bäst och hur man sätter liksom käppar i hjulet för sina motståndare istället för bara motståndaren. Så att, men A Game of Thrones kortspelet gör sig som sagt klart bäst på 3-4 spelare, inte lika roligt på bara 2. Utan ska man köpa ett Living Card Game idag, men köp hellre Call of Cthulhu då, för det är väldigt, väldigt kul på bara 2 spelare och väldigt snabbspelat. Medan det här är mer som sagt ett konfliktspel, det är gjort för verkligen 3-4 deltagare, allra helst 4 deltagare. Många kort dessutom som går ut på att man styr runt lite grann, man saboterar för andra, alltså för fler än bara en av sina motståndare. Så att, ja. Men det är ett kul spel i alla fall, det är det verkligen. Och det här universumet också, som sagt, som George R. R. Martin har byggt upp, det är ett fantastiskt sådant. Och det är fantastiska illustrationer på alla korten, det är ett jättevackert spel, det är väldigt vackra designade kort. Och ja, just nu som sagt, i och med att Game of Thrones universumet är så himla populärt med den här tv-serien, så är det här jättekul att titta upp just nu naturligtvis. Är man en sån som tycker om just tv-serien eller romanen för den delen, då ska man absolut plöja sig in i A Game of Thrones The Card Game, för det är ett bra kortspel. Och som sagt, det är ju inte ett sånt här samlarkortspel heller, utan du köper grundboxen, pang, du börjar spela, that's it. Du behöver inte köpa en massa expansioner. Nu finns det väldigt många expansioner från det här spelet, i och med att det kom ut 2008, så att de har hunnit släppa en hel del Fantasy Flight Games. Men man behöver naturligtvis inte hålla på och köpa upp sig en massa bara för att få nya kort och spela ut och sådär, utan det räcker gott och väl med grundboxen, som ju tyvärr då inte är så lätt att få tag på idag. Men det kommer ett nytryck när som helst, det är jag helt säker på. Det finns vissa som tror att Fantasy Flight Games kanske håller på och trycker om den här utgåvan, alltså att man försöker göra en ny utgåva där man ska ha lite mer inspiration från serien, nu när ändå tv-serien är så himla populär som den är istället. Så det var A Game of Thrones The Card Game, kan jag absolut rekommendera till kortspelare. Tycker man om tv-serien eller just, ja, romanerna, just det här universumet överlag, så är det också väl rekommenderat. Jag spelade det här nu med personer som är insatta liksom i A Game of Thrones sedan tidigare och tyckte att det var ett väldigt trevligt spel. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni har haft en trevlig midsommar. Jag hoppas att ni tyckte om det här avsnittet. Jag hoppas att ni går in på min YouTube-kanal, eller att ni är där nu, och att ni prenumererar på mina klipp för att få veta när det kommer nya avsnitt. Men som sagt, varje måndag är det som gäller. Och så hoppas jag att ni även tittar in på Facebook, där jag har en Facebook-grupp som heter Konrad Dago recenserar. Eller bara kanske skicka mig ett mejl på konraddago@gmail.com. Jag tar ju gärna emot förfrågningar om det är något spel som ni vill se mig recensera. Så det var allt jag hade för att säga för den här gången. Tack så mycket för idag. Vi ses snart igen. Ha det så bra nu i veckan allesammans. Hej då.